finns fem barn i den här berättelsen. August Glupsk. Det är en pojke som, ja, det hörs ju på namnet. Erika Salt. Det är en mycket bortskämd flicka. Och Violett Fagervy. Det är en flicka som tuggar tuggummi hela dagen i ett kör. Och så Mikael Micke Tven. Det är en pojke som bara tittar på TV. Och Kalle Spann. Hjälte.